Hallå där! Jag heter Martin Melin. Vet ni vad? Den 4 juni i Täby Centrum, ungefär vid 14-tiden, då kommer jag vara där. Och ni kommer vara där. Vet ni varför? Det är nämligen så att det är en musikfestival. Musik...Q-festivalen. Och ni kommer kunna lyssna på en jäkla massa skön musik, bra artister, roliga framträdande. Alltså, det går ju inte att undvika att komma dit. Och vet ni vad? Allting har ett jäkligt bra budskap. Nämligen det här med alkohol. Att man faktiskt ska vara ganska försiktig med det. Det finns ingen anledning. Supa sig full. Bli dum. Allt det här tycker jag att ni ska komma till Täby Centrum den 4 juni och lyssna lite om. Ta del av. Och jag kommer vara där. Vi ses!